Det var vid 11-tiden i förmiddag som en 22-årig elev gick in på Sydbottens yrkesskola i Kauajoki, en liten stad med omkring 14 000 invånare i mellersta Finland. Efter att ha gått runt på skolan en stund gick han in i en sal där det pågick en tentamen. Han plockade fram sitt vapen och sköt 10 personer. 9 av dem avled mer eller mindre direkt. Den 10:e dog på sjukhus under eftermiddagen. No, kuulin, aluksi olin työtilaisena vaimeita paukahduksia ja pari tyttöä tuli sitten sanoa mulle, että joku mies tunkeutui taloon, että mennyt katsoa mikä siellä on. Ja mä lähdin sitten sinne luokkaa kohti ja näin, että siinä oli musta iso laukku oli käytävällä, mikä on nyt todettu, että ne on räjähteitä täynnä. Gärningsmannen, 22-årige Matti Saari, fick sin vapenlicens för en dryg månad sedan. Under den senaste tiden har han lagt ut flera filmer på olika internetsidor där han provskjuter sitt vapen. På filmerna har han också uttalat hot mot sin omgivning. You will die next. Under förra veckan blev den finska polisen uppmärksammad på Saaris vapendemonstrationer och så sent som igår satt han i polisförhör, men inga åtgärder vidtogs. Det beslutet kommer nu att få ett politiskt efterspel. Maanantaina oli tavannut henkilön, se mitä, eli hän on selvästi ottanut tämän tehtävän ja ennakkovaroituksen vakavasti, mutta me emme nyt tiedä sitä, mitä maanantain keskustelussa on käsitelty, mitkä ovat ne syyt, minkä tähden sitten ei ollut asetta otettu pois. Tämä selviää varmasti näissä tutkimuksissa. Asiaa käsitellyt rikoskomisaari oli kuitenkin käsittelyn yhteydessä todennut, että sellaisia seikkoja ei ollut löytynyt, joiden perusteella Saaren ase tai sen hallussapito olisi tässä vaiheessa ollut peruutettava. Efter att 22-årige Saari skjutit 10 personer riktade han vapnet mot sitt eget huvud. Han dog dock inte omedelbart utan fördes till sjukhuset i Tammerfors där han avled vid 5-tiden i eftermiddags.